Hallå allihop, idag är en väldigt speciell dag. Inte bara det att de legendariska bästarna har roterat. Det är Mewtwo Raid dag idag vid 12.30 här i Landskrona. Ni så fick jag tipset om att det skulle finnas en Porygon. Så vi tar den så kan vi snacka vidare angående de legendariska bästarnas rotation för det första. Jaha. Spelet började ladda om allting, så nu kläcks mina ägg så får vi se ifall Porygon är kvar här. Men det känns som att vi har missat honom, tyvärr. Ja, Porygon är missad. Så vi drar ner mot Rådhustorget och ska se på när den första Landskrona Suicune kläcks. Som ni kanske redan har fått reda på så har de legendariska bästarna roterat. Entei drog sig över till Amerika, Raikou tog sig till Asien och Australien, och vi i Europa, Afrika, fick Suicune. Och Suicune kommer vara här fram till den 31 oktober, och sen så blir det ännu en rotation i november månad. Det var ganska många som dök upp till första Entei-raiden, så jag förmodar att det blir något snarlikt, även om det är lite tidigare än vad Entei spanade. Vi ses på Rådhustorget. Vi har ett par 2 km här som ska kläckas på väg ner till Suicune. Det är bättre att du kläcker dem nu än att du kläcker dem sen. Så ser vi vad som kommer. En Oddish. Jag har fått oskämt många Oddish. Oddish och Remoraid. Från 2 km. Ser vi ägg nummer 2. En Larvitar. Snälla var över 507, 508, 490 bajs. Landskronas första Suicune och förhoppningsvis min första Suicune. Vi får se om vi har tyra med oss. Än så länge 100% på första encountern, så kanske det blir någonting. 3, 2, 1. Och nu kommer hon. Där är en Suicune. 34471 CP. Nu går vi ner ett halvt, tycker jag. Så, nu har första Suicune spanat. Vi har sagt, jag har ögonen till gruppen så kan ni titta på härifrån. Så kör vi raiden. Så, nu är Suicune nere. Vi har lite stream med grupperna. En charge TM, ny hyper potions, rare candy, revive och TTC. Och så glömde jag ju poppet lucky egg. Så kan det vara. 12 bollar. Nej, vi har lite stream med grupperna. Vi var en för mycket. Så fick vi splitta oss, så vi körde 2 röda grupperingar. Nu ska vi se, 16-13 är max IV på denna i raid, så ska vi se vad jag får. Vad är det, Suicune? Du är 15-44. Vilken kass, Suicune. Åh, gud. Ah, ja. En jättedålig. Vi har sett som vi har gjort tidigare gånger. Vi slänger en pine. Vi håller in bollen, så vi får ner ringen till excellent. Och så ser vi om vi fångar. En skakning. Och nu när ringen är rätt storlek så behöver man inte gå in och ändra det igen, utan jag bara fortsätter kasta så vet man att det blir excellent. Nu missade jag excellent bara för jag var lite för snabb på animationen. Jag fick han utan excellent throw. Andra bollen. Perfekt. Och han fick hidden power rock och water pulse, så ja. Man kunde önska sig lite bättre. Vi ses vid Mewtwo Raiden sen. Ska jag bara gå bort från solen. Så, det har spanat ännu en Suicune som kläcks 11.45.
Så vi hinner ta den strax innan vi ska köra Mewtwo-raiden. Så det blir 2 Suicune, en Mewtwo och lite annat kort chans. Vi ses vid nästa Suicune, inte vid nästa Mewtwo. Så hoppas jag på att den är lite mer än 71.1 i livet. Det är typiskt att det ska börja regna nu precis. Ja, det är så. Nu kör vi Suicune raid nummer 2. Så hoppas jag på att den blir bättre än 71.1%. Ja, det är det. Nu får jag hoppas på bättre än... Vad blev det? Ska vi ta och fånga Squeaken och ska vi se om det går lika bra som det gjorde sist. 10 bollar denna gången. Min enda skit. Excellent. Ja, det är. Han stack, vi tar Mewtwo istället. Vi är på väg mot Mewtwo nu. Han kläcks om exakt 3 minuter alldeles strax. Och ni ser det här på skärmen, det har hyrst ut. Och för oss, eller för dem som inte har ett X-Raid Pass, de ser en helt vanlig, ja. Ett helt vanligt gym. Jag kan bara ett vanligt säga här. Som du kan snurra till Fountain of Books. Var är du? Där. Lite ett var runt. Där. Fountain of Books. Det ser ut som ett helt vanligt gym. Ingen raid. Medans, ja, ni ser på skärmen från min telefon att det finns någonting som ska kläckas. Och vi har 5 skallar och det är Mewtwo som kommer därifrån. En fråga som jag fick var, kan man battla ner gymmet medan vi är inne på raiden? Och det vet jag att det var ett par som skulle testa och se ifall, om man kan. Så vi kan få svar på den frågan också. Ja, nu börjar ägget röra på sig. Åh, nej. 10, 9, 8, kolla på gatan, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kom igen. Det är en besvikelse om det blir en Suicune. Ja, det kommer bli en jättebesvikelse. Kläck dig då. Oh nej. My god. Vi ska ta han. Det är en halvtimme kvar. Vi kör 12.30. Jag kan bara visa där. Så här ser det ut då. Har du inte inviten så står det. This gym is closed for an exclusive raid. It will reopen at 01 AM. Så 01.00 på eftermiddagen. 13.00. Exakt, det är absolut för oss, så får vi se när den kommer. Så, det är 26 minuter kvar innan vi ska köra och det kommer upp folk här som är utanför gruppen som inte har fått någon X-invite. Så de väljer att vänta med oss och köra, de har valor, så vi får ännu mer spela till vår grupp. Än så länge så klickar vi ett 2-kilometersteg så ser vi vad det blir. Känns. Ja, jag har redan tagit en bild på det slut. En Larvik här. Han måste vara 507. Annars är han bajs. 501. Skit. Ja men kul. Den där har inte jag sett. Jag visste inte att den var svart eller. Har du inte sett Mystic 7 videos? Nej, jag ville ha en egen video. Han är så cool. 50 000. Du vet, jag hoppar i så himla. Så nu får vi hoppas på att just det. Vad är start? Jag ska bara gå in och se vad han... Om man har... Jag ska säga. Har Mewtwo... Vad heter den attacken? Shadow Ball. Nej, inte Shadow Ball. Vad heter den fighting-attacken? Focus Blast. Har Mewtwo Focus Blast så kommer vi inte få upp en enda student här. Så jag går bara in och kollar vad den väljer. Buggy, Ghost och Dark. Massa studenter, så han har inte Focus Blast. Det är bra. Hej. Jag glömde spela in. Jag tryckte och tog ett foto istället. Så jag sa att jag... Jag tar och spelar upp det som jag har fångat. För jag fick mitt Mewtwo som ni ser här. Där har vi han. En Mewtwo på 22.00. 22.00 innebär att han har så mycket som 73.3 i CP
Jag har 10 i attack och 10 i defens. Och 13 i HP. Jag har redan fixat i ordning hans attacker, så han har Confusion Shadow Ball, för det är det jag vill ha. Vissa kommer ju köpa Confusion Psychic eftersom han får stab av det. Men jag kommer inte använda Mewtwo för att ta ner Machamps. Jag kommer använda Mewtwo för att ta ner andra Mewtwos samt Gengar. Ja, det var rätt dåligt av mig. Men det är sånt som händer. Fastän man är gammal i gamet med YouTube och liknande, så skete sig. Så jag sa, jag tar och spelar upp vårt nedtagande samt hur jag fångade den. Jag fick 3 excellence på rad och den sista hamnade utanför och då fick jag han. Känns väldigt snopet, men så är det. Nu har vi i alla fall en Mewtwo. Så, ja. Skitsamma. Vi ser vidare när jag fångar den, så ses vi nere i nödgrottan sen. Ha så kul. Jag kör den absolut sista Suicune Raid och vi har ju ett gäng. Vi har exakt 20 pass helt enkelt. Varför gör jag denna när jag egentligen ska sitta hemma och redigera? Det är bara för att jag vill testa och se hur pass bra Mewtwo är mot Suicune helt enkelt. Så vi kör ett filtest med Mewtwo. Ni ser vad Suicune hamnar på. Kan han vara bättre än min första? Ah, det var inte den absolut bästa, men vi kör som vi har gjort hittills. Vi behöver våra Suicune candy. Där satt han på 5th excellent roll. Och ja, Mewtwo var väl vad han var. Han var inte supereffektiv mot honom, men det var bara ett kul test mot honom. Extra sensory på Suicune och defensiv. Jag ska säga, jag ska gå in och testa byta ut min extra sensory och se ifall jag har en hidden power walker. För det är en sån Suicune jag är ute efter. Så vi byter ut den och hoppas på att han har Water Hidden Power. Han har Poison Hidden Power, vilket kast. Och här, slösa inte allt för många fast tames. Det är en av 15 som är Water och är det så att du har Poison Hidden Power så är det man har. För det sitter i Pokémons DNA. Så du kommer inte kunna få en annan än den han har från början. Så har du en metal så kommer du alltid ha metal. Så som sagt, slösa inte hemskt.